Det är alltså 50. Du ser en K höger plus där framme. Ja. Tackar. K höger plus till svag vänster minus 40. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. 50 K höger plus till svag vänster minus 40. Medium höger över krön som nyper 120. Pass upp sen tvär höger över lyft 30. Upp en vinkel vänster sen. Upp en vinkel vänster 50. Medium vänster öppnar över lyft och nyper något, 60. Medium höger plus över litet krön, 80. Håll mitt över lyft, 60. Svag höger, 80. Pass upp tvär vänster på minus över krön, 40. Tvär höger minus över lyft, 50. Svag vänster minus, 120 förbi lada. Krön till sen, K höger minus, K höger minus. K vänster kommer 30, krön kort, tvär vänster minus. Tvär vänster minus bakom här, sten in i den 30, tvär höger 30. Sen tvär vänster plus över krön, sten in i 100, tvär höger minus. Tvär höger minus till tvär vänster plus, som nyper. Smalt här, svag höger. Svag höger 80, håll mitt över krön 40, medium höger minus. Till medium vänster minus. Till svag höger över krön 50, kort svag vänster minus. Mycket sten i kanterna, kort svag vänster minus till medium höger plus för vi vägskäl. Över krön 120, det är mycket sten i kanterna här. Svag vänster minus till svag höger över litet krön 50, svag höger minus. Öppen vinkel vänster kommer, öppen vinkel vänster 40. Litet krön 50. Svag höger halvlång nyper medium plus 50. Medium vänster 80. Svag höger till full vänster. Till pass upp lyft 30. Kort medium vänster plus lyft 30. Kort medium vänster plus. Till tvär höger minus över krön 60. Medium vänster plus. Medium vänster plus över krön till krön i medium höger nyper tvär. Medium höger nyper tvär här, sten inner. Medium vänster öppnar och nyper lång 40. K höger minus kommer efter 40. K höger minus. Den här är lång först, här kommer K höger minus. 40. Medium vänster minus, dubbelvarning 80. Svag vänster över lyft, sten ytter halvlång till kort svag höger minus. Kort svag höger minus 30. Tvär vänster plus 80. Krön svag vänster minus, lucka 40, svag höger minus 80, medium höger öppnar över krön nyper K, nu nyper K i medium höger här. Till medium vänster plus öppnar förbi vägar, kort medium höger plus över krön till svag vänster 40, medium höger över lyft, medium höger över lyft 60, svag vänster. Det måste vara näs. Aj, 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 vad fan var det där? K vänster minus, sten ytter 40, svag vänster över krön 120. Medium höger plus, håll in över krön 50. Svag full vänster 60, svag vänster över krön 50. Tvär höger öppnar över krön och nyper något över lyft. Till full vänster 40. Svag vänster minus 50, tvär vänster plus. Tvär vänster plus. Krön. Svag höger minus 50, vinkel höger, kommer vinkel höger 60, svag höger över krön 80, full vänster 60, tvär höger plus, full vänster 60, tvär höger plus, nyper här i tvär vänster plus, höger plus 80, medium vänster plus, nyper minus, alltså medium vänster plus, nyper minus här, halvlång 120. Svag höger minus förbi mål som nyper lång 80. Där. Ja, men den gick utan några större
Ja, lite sena noter bara. Ja, men det var det snabbt in i den. Ja, det var det. Oj. Tackar. Ja, var det bra tid? Det är skojigt. Stopp på vänster. Ser du där? Här lugnt. Ja, det kom vi istället, men man fick vänta. Ja, nu hade vi ju grepp igen, så var det ju inga sådana här tokigheter. Men jag var på en sten när du sa det var något. Tyckte jag kände det dunka till lite. Vi kanske går ut. Ja, det hinner ju. Det är ju som det är.